Lyfter! Kappa linorna! Ett, två, tre! Länge leve gamla Sverige! Vi lever! Hurra! Hurra! Denna berättelse bygger på en sann tilldragelse. Ingen hade varit där. Ingen visste vad som kunde finnas där. Nordpolen, kompassnålarnas magiska riktpunkt. Flera hade försökt att nå fram över vår planets mest otillgängliga område. Ingen hade lyckats. Ingenjör André hade en idé. Jag ber er, mina damer och herrar, att väga denna risk emot Sveriges ära. Ja. Man behöver inte 2 månader för att nå Nordpolen. Det kan göras på 48 timmar. Nota bene om vi har vinden med oss. Vilka var dessa män? Vilka krafter drev de in i det outforskade? Att göra det omöjliga? Att sätta sina liv på spel? Vad drev de att lämna sina hem? Sina personliga förhållanden? Yes! Yes! Vad vore livet utan drömmar, Anna? Men vilken är viktigast? Er dröm eller vår? Du behöver inte vara orolig. Det är ingen som sover. Apropå dig, Salomon August André. Har ni aldrig varit kär? Stockholms mest vitala lokal. Vad i helvete säg? Ska vi inte gå i land? Där fanns det givna löftet. Där fanns kravet från alla som trodde på dem. Från alla som behövde deras mod. Ett mod att kasta loss från allt det välkända, det trygga. Ett mod att utföra något som ingen annan gjort tidigare. Detta är givet! Jag hade inget val!